Fan, jag har mojo! Det är så coolt det här fisket alltså! Ja, där! Ja det! Ja! Fan vad roligt! Tycker vi tar en till. Tjena! Välkomna till ett nytt avsnitt av I båten med jiggar.nu. Lär dig fiska sjö. Jag är ute med Björn, eller Björn är ute med mig beroende på hur man ser på saken. Och är i en helt ny sjö. Vi har åkt båt i alldeles för länge i alldeles för låg fart, för vi har ingen aning om hur sjön ser ut. Vi kom fram och innan jag har hunnit att rigga fram beten så har Björn på andra kastet dragit en fin fisk. Så att vi tror och hoppas att den här dagen kommer ge oss fina belöningar. Titta. En 95 ungefär. Som ska simma tillbaka. Hon är otroligt pigg. Hon har fått lägga och vila i hoven medan vi spelade in. Jo, tanken är lite grann att i det här avsnittet så ska vi ge lite tips och tricks hur vi tänker, var vi hittar fisken, varför vi letar upp en viss sjö, hur vi använder elektroniken och hoppas på att hjälpa er att få mer gädda och fisk. Och så hoppas vi att vi får fler idag än bara de här. Så stanna kvar och så får vi se vad som händer. Ja, nu har vi i alla fall kommit till det här stället och vi har valt att starta fisket egentligen längst upp norrut i ett älvsystem som är uppdämt. Anledningen för att vi väljer här, det är för att vi har en fors som kommer ner, eller älven kommer ner, och så har vi ytterligare en liten å kan man säga som kommer in till en liten mar. Så här tänkte jag att vi börjar fisket och sen kommer vi fiska oss söderut allt mer och sen ser vi var de står någonstans. Förhoppningsvis är vi kvar här för då har vi hittat gäddorna direkt, men det får vi se. De verkar gilla, fan, en mackhybrid eller någonting. De verkar gilla, där! Vill du ha på den? Det är hugget man vill åt. Det är hugget man vill åt. Liten gädda mer än ingen gädda. Ja, som sagt, om ni inte behöver ta upp gäddan och hantera gäddan så kroka av den direkt vid båtkanten så är det lite mer skonsammare för dem. En av de sakerna som liksom förarbetet för att hitta en ny sjö är att se vilken typ av matfisk för gäddan det finns. Och är det rätt typ för att de ska kunna växa sig feta, det är oftast sånt vatten som jag försöker välja och fiska egentligen. Det är egentligen lägga tid för att se om det finns potential till storfisk då. Och det har vi gjort i det här fallet. Vi har gjort hemarbetet på det för att se att det finns rätt typ av bytesfisk här. Nu är det bara hoppas på att vi kan lokalisera dem. Det vi börjar med här egentligen är att åka upp i de norra delarna av den. Det är ett uppdämt älvsystem så det är fortfarande en sjö. Och börja i norra delarna där det blir mer som ett delta. Sen kommer vi röra oss söderut och fiska på lite annorlunda sätt. Då kommer jag prata lite mer om det. Men just här så försöker vi hitta gräsparti. Vi fiskar ganska grunt nära en naturlig ström liksom, av vatten. Det är svårt att tro att det kommer vara i mitten. Ja. Bättre? Nej. Nej, liten. Och då utfiskad liksom. Ah, perfekt. Nej, det var ditt bete. Nej. Nej. Vaskade du precis en plier eller? Ja,
Som tur var har jag 2. Tips kan ju vara att ha gummiband runt handleden och fästa den i plyern. Eller vad säger du, Björn? Var det för tidigt för den? Okej. Nej, jag tror att den är ryckig. Jag var liten. Kom nu. Det verkar ju som att de fiskarna vi hittar hugger ganska nära gräskanten. Och som vi var inne på tidigare, när de bestämmer sig för att äta, då är det stenhårda hugg. Då vill de verkligen ha. Det är inga krusiduller. Så det börjar komma upp ett litet mönster. Samtidigt så känns det som att de större fiskarna skulle kunna stå ute på flaket där det är mycket betesfisk som simmar runt. Och där vi har sett lite ekon på botten. Så det gäller bara att åka runt och se, hitta ett mönster, hitta var någonstans vi får dem att hugga. Men sluta nu! Kolla där borta hur roligt det ser ut. Det ser roligt ut vart man än tittar. Ja. Alltså vad är det här? Men det regnar inte så farligt i alla fall. Nej, det är skönt. Det är tur med vädret i alla fall. Någon som har dragit fram trädgårdsslangen då? Men jag säger så här. Visionkläder. Vadarbyxor. Eller avklippta vadare. Vadarmaterial, kallar det vad ni vill. Ja, det är torrt och skönt. Men skönt är det inte, men torrt är det i alla fall. Tja! Vi blev abrupt avbrutna igår av en enormt oväder. Så att det var bara för oss att packa upp grejerna och åka. Så vi är faktiskt på ett nytt vatten idag. Är vi. Idag ska vi börja fiska grynner som vi skulle göra igår. Men det gick inte helt enkelt. Åska, blixtrar och ett enormt regnväder gjorde att vi kunde inte filma vidare eller fiska vidare för den sakens skull. Så vi är på ett helt nytt vatten och nu börjar vi på att köra lite grynner och så ska jag gå igenom lite grann på hur vi tänker när vi kommer dit. Men först ska jag fiska lite grann tycker jag. Frågan om de har klivit upp till grynnorna. Det märks. Onekligen. Ja, antingen är de här på grynnorna eller så är de faktiskt kvar i lekvikarna. Ja. Och äter upp sig där. Liten eller? Ja, jag tror det. Va? Jag tror det. Small pike. Small pike. Leader touch. Ja, så. Quick release. 1-0 då. Hur går det för dig? Jag tar tillbaks den där. Stoppar ner den i fickan. Cancel. En av de sakerna som vi försöker att leta efter, framförallt när vi fiskar i sjöar, är strukturer. Och det jag menar med strukturer, det är väl egentligen där vi har rätt typ av stenformationer som går upp och bildar som ett grund. Då kan de vara upp till ytan eller på 1 meter eller 2 meter eller 3 meter. Men det blir alltså en annorlunda struktur för fisken och gäddan. Vi vill gärna ha lite djupare vatten nära omkring där gäddorna liksom glider omkring. Så jag ska visa er lite grann på autocharten vad vi letar efter när vi är ute och fiskar. Om ni kollar här uppe på grundplatåerna här som visar egentligen upp till 0, alltså ytgående stenar ner till 2-3 meter. Det är toppen på grynnorna. Sen ser ni branten ner här
Varje streck är ungefär 50 cm. Det har jag valt då i programmet. Man kan välja mellan 25 cm, 50 upp till 1 meter per kurva. Och i och med att vi fiskar ganska grunt så vill jag se de här kurvorna för att kunna avgöra exakt de här små platåerna som gäddorna kan stå på. Sen har ni olika färgkartor. Jag har valt att det som är absolut grundast är rödast. Och sen går det ner till det som är djupast, ett blått då. Och det kan ni ställa in som ni vill i eran plotter egentligen. Så det så här ser det ut, det vi vill egentligen leta efter. Och förhoppningsvis hitta fisk. Vi har hittat en, men vi vet inte riktigt om de har kommit ut hit än. Eller om de är kvar i letvickarna, så vi ska nog kliva in där och titta också. Ja, ute på grynnorna så lyckades vi hitta en gädda och några abborrar. Så vi tror att gäddorna fortfarande är kvar inne i lekvickarna trots att det är juli månad. Gäddorna leker ju först och sen så kommer abborren leker och så kommer vitfisken. Så att vi går in och kollar om de är där inne i lite varmare vatten och så får vi se helt enkelt. Vad är det för temp här? 15,9, det är 1,5 grads skillnad. Ganska grumligt och mörkt här inne. Det är väl vinden som har gjort det. Det sjukaste är att jag känner att det ska kunna suga in när som helst. Här ja. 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 Bättre eller? Nej, det tror jag inte. Den ser lite bättre ut. Jag vet, jag har ingen aning. Den rörde sig inte som en stor i alla fall. Simmar den inte som en stor? Ja, kanske okej. Den är stor. Den är jättestor. Och den här är bra. Är du med? Ja. Den är jättestor. Jakob, tack för den hållningen. Den är skitstor ju. Och du bara, återigen så kör du den där gamla. Nej, den är nog inte så bra. Det är fan, jag lyfter den lite för fort. Jag slutar lyssna på dig. Jag sa ju, vi kom överens om det ju. Jag slutar lyssna på dig, you're full of shit. Nu har vi en lite bättre fisk här i hoven. Och nu ska jag visa vad man ska göra. Om ni ska mäta en fisk. Så mät den liggande och mät den då på en avkrokningsmatta. Den avkrokningsmattan ser ni till att blöta ordentligt. Och det är för att också, framförallt när det är varmare temperaturer, se till att den blir kallare. Har då vatten som skyddar liksom slemskiktet på gäddan på ett bra sätt. Det provar vi. Har du den? Ja. Då lägger vi ner den igen och låter den vila. Ja, och den är pigg på en gång. Jätteskönt. 111 cm. Ja. Lite drygt. Perfekt. Boom. Nu ska vi väga den. Väga den. 10,6. Gör det? Ja. Jag är pessimistisk. 9,8. Vänta, jag ska blöta ner vågsäcken. Ni kan nollställa den så vet ni direkt. Om ni hänger i vågsäcken och så startar ni vågen med säcken på. Då är den nollad. Ja. Jag ser inte. 9,80. Vad sa du? 9,86. 9,86. Ja. Och nu har vi vägt henne. Så att nu lägger vi den i hoven igen. Låter henne vila. Innan vi tar lite bilder. Fan vad grymt. Ja, det är så jävla skönt. Så jävla roligt. Jag känner pulsen stiger lite grann. Det. Så jävla kul. Det är därför vi gör det här. Centimeter, 9,86 på en
jiggen Golden Shiner. Det viktigaste är hon får gå när hon känner att hon vill gå. Och håll koll på henne, speciellt när ni fiskar i grunt vatten, så att det inte bara går ner på botten och sen vänder på sig. De är gamla de här, var försiktiga med dem. Nu vill hon gå. Jiggen 25 cm, Golden Shiner med darts, rasselkammare. Jävla bra jobbat. Jag vill också ha en sån. Ja, tar vi en till. Ja, det är bra. Min tur. Vi testar alltid från grunt till grynner och sen in grunt igen i lekvikarna. Och där hittar vi de större, gör vi. Och riktigt roligt är ju det. Men det är bara lite grann en tidsfråga om när de kommer röra sig härifrån. Grynnorna och djuphålorna där runt omkring kommer vara deras hemvist inom allt från en dag till en vecka eller två, så kommer de vara där. Här är de och käkar upp sig på vitfisk som är inne och leker. Så vi störde väl henne lite grann i hennes uppkäkande, men det var ju kul. Det är därför vi fiskar. Fruktansvärt roligt att få en sån här fin donna. Det är ett privilegium, måste jag säga. Nu ska vi se om vi kan få och kroka en till. När ni ska gå in och leta liksom lekvikar så är det, och efterleksvikar, så försök att hitta sydvända vikar där vattnet liksom värms upp mycket snabbare. Med rätt typ av botten med vegetation som möjliggör egentligen att fisken kan lägga sin rom som fastnar någonstans. Och när ni fiskar så här grunt, så mitt hetaste tips i betesväg och så vidare är: se till att ni fiskar med en fluorkarbontafs. Så fort ni fiskar med en ståltafs så väger den någon gram till, vilket gör att betet, ni har inte samma rörelsemån med betet. Det kanske ibland bara har 20-30 cm att fiska på. Och går betet då ner 1 decimeter så kan det fastna i gräset för mycket och förstöra era kast. Så fluorkarbon ett måste när ni ska in och fiska så här grunt. Och sen kör jag alltid nästan ståltafs när jag kommer ut och kör lite djupare fiske. En annan sak jag försöker tänka på när jag fiskar grunt, det är att när det gäller stingen så försöker jag välja en stinger som är lite lättare. En vajerstinger. Att använda en evighetsstinger, till exempel från darts, med lekanden är fruktansvärt bra, men de är lite tyngre, vilket gör att betet kliver ner i vattenmassorna mycket snabbare. Så ska du inte fiska på minst 1 meters djupt, då ska du föredra en vajerstinger istället. Så tänk på det tillsammans med fluorkarbontafsen. Okej, du hade en stöt där uppe. Jag hade ett hugg där. Jag föreslår att vi åker ut, fiskar av och sen fiskar vi den igen. Förstår du? Du ser den där ön där. Fiska utsidan av den ön. Det är gräs där också på båda sidor. Nej, inte leukemi, men någon form av blodcancer som är sjukt ovanlig. Sånt jävla slackhugg. Sånt slackhugg det där var. Sånt slackhugg. Den kom bakifrån och tog hela skiten. Betet bara försvann. Är det jiggen som är så het alltså? Det där var en stor fisk. Du känner när du vevar hem den, när du känner att du tappar ett vevtag. Och då är det oftast en större fisk som tar grejerna i bakifrån, tar med betet. Jag känner bara allting bara flyttar sig framåt. Som tur var så känner hon inte av några krokar, så att jävla tänderna satt där också. Vi ska ta henne. Vi ska ta henne. Buster Large det där, va?
håll på den eller? Ingen aning. Inte för att jag bryr mig. Kommer ju stå med hoven ändå. Give me something. Ingen aning. Om jag ser huvudet bara, då är det gris. Det här kan vara en bättre fisk. Kan vara en bättre fisk. Det känns som en bättre fisk. Det är en bättre fisk. Det är en jättestor fisk. God damn. Tar ankar oss. Stekhet eller? Golden shiny baby. Stekhet eller? Så jävla het. Är du med? Jag? Inte. Ah! Det var en krok. Var det? Ja. Så jävla härligt. Höll på att sätta kroken. Jag hade ena kroken på ena sidan gälen, andra på andra sidan. Så jag tog in och kände. Så bara, det gjorde lugnt. Tog tag i den. Började sprattla. Känner kroken. Få ner. Fan, vilken underbar känsla. En till riktigt fin fisk. Tar mitt in i invävningen. Vevstopp. Bam! Jiggen Golden Shiner. Alltså, my god alltså. Så jävla roligt. Alltså. Jag har 117. posering. 117, vänta, jag måste låta den vila en stund. Nio och ett halvt kilo, 117 cm. Jiggen, 25 cm Golden Shiner baby. Så jävla fett alltså. Nu ska du få gå tillbaks. Kära madame. Ja, helt galet. En 117 fisk till också. Golden Shiner, jiggen 25 cm. Fan, det är helt crazy alltså. Drömfiske. Då var de här ute, fortfarande håller på, eller här inne rättare sagt, fortfarande håller på och äter upp sig inför att de ska gå tillbaks till sina normala ställen de är på. Sjukt roligt, sjukt roligt. Men kanske finns fler. Vi får se, vi fortsätter. Bra hovat. Satan vad bra hovat. Skämtar du med mig? Det här är ju inte ens roligt ju. Den var ingen stor, men den var roligt. Snart kommer jag ta den ifrån dig. Nej, den där behöver inte hovas. Nej. I was ready though. Sådär. Kanon. Sådär. Ja, fast de är lite små så ska man ju klippa krokarna. Så att, jag menar, vi har ju fler krokar. Vi bara sätta på en ny. Fan vad roligt. Det är hugget som är roligt ju. Det är ju sjukt het ju. Jag är het idag alltså. Jag känner mig helt iskall här. Men det är sagt, det är alltid någon som måste hova. Du vet ju det. Ja, precis. Ja, det är skönt att vi faktiskt knäckte koden, Jakob. Vi har provat så många olika ställen och även då på grynnorna där. Jag trodde att de skulle vara så här sent in på säsongen. Men så provar vi här inne, 2 grader varmare. De är kvar här för att käka upp sig. Så att, men det är bara en tidsfråga när de kliver ut på grynnorna och sådär igen. Häftigt. Men det finns fler, Jakob. Här kör vi. Här är. Det jag gör just nu kallas i fiskevärlden för copycat. Jag ska rigga en Golden Shiner. Jag ska ha rasselkammare. Jag ska ha allt han har. Fast bättre. Okej, var exakt sätter du? Ett väldigt viktigt tips till er alla. Det är att man inte ska fiska samma beten när man fiskar.
Inte samma färger, inte samma beten. För att man vet aldrig när någonting annat börjar fungera. Eller hur, Björn? Eller hur? Precis. Det är därför jag sätter på exakt samma sak som Björn har. Ja. Nu vill ju min svenska lärare komma fram där. Din svenska lärare? Ja. Vad sa jag nu då? Samma bete. Alltså jag har mitt bete och du har ditt. Du har ett likadant bete. Ja, du är den alltså? Ja, samma färg. Är vi där alltså? Okej. Vi är väl inte... Okej. Ja, det var den här dagen. Ja. Fruktansvärt roligt fiske har vi haft. 2 jättefina fiskar, gubben. Stort grattis. Bra jobbat. Bra fiskat. Riktigt kul, får jag väl säga. Vi lyckades ju faktiskt knäcka koden. Och det är väl det som jag tar med mig mest från den här dagen. Vi fiskade grynner där de borde vara vid den här tiden på året. Vattentempen har gått upp så pass mycket och jag trodde faktiskt att vitfisken var färdiglekta egentligen. Men det är det som är någonstans en del av charmen med gäddfisket, att försöka och lokalisera vart de är. Och sen så, vi nötte ut dem helt enkelt och lyckades fånga ett par stycken och 2 stycken bonusfiskar som var ganska stora. Och det jag tycker att ni kan ta med er, det är ju testa olika platser, testa olika, vad ska man säga, inte 2 olika grunda vikar, utan prova djupt, prova grynner, prova grunt för att se var någonstans levererar fiskarna. Summerar vi de här 2 dagarna, du fick en bra fisk på den första sjön innan vi blev avbrutna, det var också grunt. Det var grunt, nära lekområden. Fanns ingen andra kastet. Sen hittade vi ingenting djupare. Sen var vi tvungna att åka därifrån. Här har vi testat grynner med någon kontakt, men hittade de till slut grunt igen. Så ta med det att testa olika platser som inte har samma förutsättningar. Och i de flesta sjöar så står de i struktur. Det innebär i branter, upp nära öar, grynnor och så vidare. Det är ytterst få platser där de står på slätbotten, vilket de gör ibland, men då är det extremt trögfiskat. Så att vi får tacka för oss. Det har varit en sjukt rolig 2 dagar. Har det varit roligt. Och jag hoppas att ni har tagit lärdom och hoppas ni har fått något tips och tricks ifrån oss. Och fortsätt kolla på flera av våra avsnitt. Precis. Se till att prenumerera på YouTube-kanalen, på Facebook, på Instagram så ni inte missar någonting. Skitfiske. Skitfiske. Bra hovat, gubben. Bra hovat. Det är bra att man gör någonting rätt.